Det finns mycket som talar för att förebyggande insatser kan vara samhällsekonomiskt effektiva för att motverka en rad problem som ohälsa, utanförskap och brottslighet som är ju ganska mycket på tapeten just nu. Och det är ju problem som både innebär ett stort lidande för enskilda men också är förknippade med mycket höga samhällskostnader. Gemensamt för den här typen av insatser är att de bygger på en investeringslogik. Vi gör något idag som kräver tid, pengar och andra typer av resurser för att uppnå positiva effekter längre fram. Och det är ju i sig inte en främmande tanke, men när det gäller sociala investeringar så handlar det ju om att investera i humankapital snarare än maskiner eller byggnader. Det kan till exempel handla om insatser för att fler skolbarn ska klara av gymnasiet och på så vis minska risken för negativa utfall som arbetslöshet, psykisk ohälsa och kriminalitet. Så de tänkta effekterna kommer både i form av bättre utfall för målgruppen och lägre samhällskostnader längre fram. Och ofta då med ganska lång fördröjning. Det finns exempel från olika håll i Sverige när man har gjort den här typen av insatser på välfärdsområdet där man jobbar utfallsorienterat. Men det finns också några återkommande problem och hinder som kan ha att göra med att ansvaret är spritt över olika aktörer och huvudmän så att investeringen hamnar på en budget medan kostnadsbesparingen på en annan. Och det är lättare sagt än gjort att mäta och följa upp kopplingen mellan insatser och utfall. Inte minst om utfallen kan mätas först efter lång sikt. Kan en nationell stödstruktur skapa bättre drivkrafter för samhällsekonomiskt effektiva sociala investeringar? Och hur skulle i så fall en sån struktur kunna se ut? Det ska vi prata om idag. Jag heter Gabriella Kiriko Willstedt och är forskningsledare här på SNS. Och jag kommer att leda dagens samtal. Och det kommer se ut så här att vi kommer att inleda med Thomas Bokström som är projektledare på RISE och Ingmarie Wieselgren som är projektchef på SKR kommer att presentera den förstudie om en modell för nationell utfallsfinansiering som RISE och SKR har jobbat med sedan i höstas. Och därefter följer ett panelsamtal och i det så deltar Mats Bergman som är professor i nationalekonomi vid Södertörns högskola. Golnaz Hashemzadeh Bonde som är grundare och vd för Inkludera. Och med oss på länk så har vi Claes Olsson som är generaldirektör för Ekonomistyrningsverket, ESV. Varmt välkomna till alla er talare. Jag tycker vi välkomnar dem med en applåd. Så ovant att liksom applådera och ses fysiskt. Det är såklart också jätteroligt att alla ni är med oss här idag på plats i våra fina nymålade lokaler här på SNS. Och det kommer som alltid på SNS att finnas möjlighet att ställa frågor. Och då får ni helt enkelt, ni som är här får helt enkelt räcka upp handen så får ni en mic. Och ni som följer oss på länk, det är såklart jätteroligt att ni också är med. Och det kommer finnas möjlighet för er att ställa frågor skriftligen. Och det gör ni i Q&A-fönstret. Och så kommer min kollega Simon på plats att läsa upp dem. Ni får jättegärna dela med er av det som sägs här på webbinariet i sociala medier och då använda hashtag SNS-kunskap. Så då skulle jag vilja välkomna Thomas och Ingmarie upp på scen så ska ni få presentera. Och ja, ni har ju fått medel från Vinnova för att ta fram den här förstudien och är ju inte riktigt klara än. Så det är ju också ett syfte med dagens samtal att samla inspel till det. Så varsågod, golvet är ert. Tack så mycket. Och du kan väl förklara lite, Thomas, att vi har jobbat ihop förr. Ja, men det ska jag göra snabbt här och ni kommer förstå det mer när vi presenterar. Ja, och så tack. Och jag jobbar då på RISE men har tidigare arbetat tillsammans med Ingmarie på SKR, då, uppdrag psykisk hälsa. Och vi har ju tillsammans utforskat det här området då med våra kollegor och människor runt om i kommuner och regioner i 10 år nu nästan. Oh. Eller mer än 10 år ska jag faktiskt säga. Så att det är det som vi delar med oss av delvis då idag och det är det som är en del av vår ingång till den här förstudien. Och med det så tänker jag starta och inleda alldeles först och så tar Thomas över alldeles strax. För då kan jag börja berätta och säga att på nästa bild så kommer du just att berätta om att vi har jobbat med den här förstudien. Det vi har gjort för att försöka få tag på så mycket som möjligt.
är att vi har intervjuat väldigt många olika personer. Helena Orrevad har tillsammans med mig intervjuat kanske 30-tal kommun, region, politiker, tjänstemän. Vi har också pratat med nationella aktörer. Och Thomas och hans gäng, och han kommer berätta mer om det sen, har samlat in mycket internationella erfarenheter, men också gjort en del intervjuer med kanske mera på departementet och liknande. Så det är liksom våran metod, och syftet är ju att försöka fundera, utreda hur skulle en utfallsfinansiering kunna fungera, och framförallt vad är det för stödfunktioner som behövs för både implementering, vidmakthållande och spridning av innovationer. Alltså att hitta på nya bra saker, det är vi rätt bra på, men att få in dem i verksamheten och fortsätta göra dem, där har vi liksom, det är den som är den stora innovationen egentligen, om vi kan komma på det. Och som sagt, ni ser, vi har försökt samla in så mycket material som möjligt. Vi är jättetacksamma till Vinnova som gav oss det här lilla bidraget så att vi kunde göra den här förstudien. För det är ju inte så enkelt att förklara det här, och det är väl det som blir det spännande att se om vi kan lyckas göra det nu. Och jag hoppas att vi får mycket frågor från er så att vi ser att vi kan förklara det här på ett bra sätt. När vi har pratat om sociala investeringar från uppdrag psykisk hälsa, där jag jobbar då på SKR, så har vi sagt att det är en avgränsad insats som i förhållande till ordinarie arbetssätt förväntas ge bättre utfall, alltså bättre resultat. Vi använder ordet utfall för det här med resultat, och framförallt då resultat för individerna och för samhället. Så inte i första hand i pengar, utan vad det gav så att säga nytta och vinster. Och att det skulle då ge bättre utfall för målgruppen och samtidigt leda till minskade samhällskostnader. Det är ju liksom det som har varit våran, man kan säga, lite fyrkantiga definition. Och så har ju andra sagt då att liksom, ja, det här behöver ju se till att det är som ett komplement till det som redan pågår. Man behöver se till att man kanske täcker det här som i vanliga fall är mellanrummen mellan verksamheter. Att det är där man har de stora vinsterna att hämta hem. Och att det handlar om liksom också att kvalitetssäkra det vi gör. Att få liksom koll på att det är tillräckligt bra grejer som vi gör för våra gemensamma offentliga medel. När jag började med det här 2010 tillsammans med Thomas, då vi började grubbla på det här, då var vi liksom lite nya i det här, och wow, det handlar om att förändra tankesättet, eller hur? Bara de fattar att det här är en investering, då kommer de att göra det här. Och de kan förstå det, att det är lönsamt med tidiga insatser. Sen kom vi ju på att jo, det gjorde det, och då var det ju så här, hur får man pengar till det här? Ja, då tänkte vi, det är puckelpengar som behövs, va? Och sen kom vi ju på att när man väl hade det, för det var många kommuner som avsatte pengar, så var det, ja, men hur får vi dem till att göra det som man har sagt att vi ska göra? Det var ju det som var det svåra. Att liksom fatta grejen, det var inte så svårt. Det var inte så svårt att få tag på pengar heller. Men att verkligen genomföra det och göra det var svårt. Och då kom vi vidare och såg att det här med att följa upp resultat var ju också väldigt mödosamt och jobbigt. Och svårt att veta om man gjorde det på rätt sätt. Och sen är vi idag någonstans att ja, det här handlar ju om att man måste få ihop många aktörer på samma gång. Alltså det handlar om systemförändringar. Och det är den resan som vi har gjort på de här 10 åren drygt då. Jag kan inte säga att det är lättare idag än vad det var när vi började. Tvärtom. Men det är väl ofta så det är, va? Och det, om jag tänker på vinsten alltså utifrån ett individperspektiv, så handlar det om jag behöver hjälp med någonting, så vill jag få den hjälpen sammanhållet. Jag bryr mig inte om vem som har ansvar för den. Jag vill se till att man också följer upp att det som jag ville ha hjälp med, att jag får det. Att de resultaten blir bra och att de har använt kloka och bra insatser. Och jag vill också kunna få ta ansvar så mycket som möjligt själv för min situation. Men jag vill få stöttning när det behövs. Inte att någon bara rakt av tar över. Och sen så kan man också se att många säger att jag blev ju av med mitt stöd när det började gå bra. Det vill säga, om vi ska vara kloka med en investering, så måste man kunna få behålla den för att vidmakthålla uppnådda effekter. Och tittar man ur systemperspektiv så ser vi ju, och det behöver vi ju inte säga så mycket om igen, vi har svårt att jobba på tvärsen. Vi har svårt för det tvärsektoriella arbetet. Det funkar liksom inte. Vi har inte riktiga incitament för det. Därför att var och en i huvudsak ansvarig för sin del. Vi har svårt att se det här som ska ta oss över år och över tid och sådana saker, va? Vi har svårt att hålla fokuset på utfallet, alltså nytt. Och att kunna hålla flera saker i huvudet samtidigt, nytta på kort sikt, på lång sikt, för individen och för samhället och ekonomiskt. Det är många grejer att hålla i huvudet på samma gång, det får man erkänna. Och när vi har gjort våra intervjuer då tillsammans och frågat kommuner och regioner vad de vill ha, frågat också på statliga nivån, så säger ju alla att
Ja, man behöver extra stöd för att kunna göra förberedelsearbetet. Man behöver stöd för genomförande, veta vilka metoder man ska använda. Man behöver jättemycket stöd för löpande uppföljning och utvärdering om den ska kunna ske utan en massa administrativt extra jobb. Och vi måste också kunna ha den här kapaciteten att ta tillvara de resultat som har genererats, kunna skala upp, omsätta dem och få stöd, som många har sagt till oss, få stöd att vara uthålliga. Det är roligare att börja på nya saker, tycker jag också. Så om vi då tittar så här. Mitt intresse i det här är ju psykisk hälsa förstås. Hur att det ska gå bra för barn och unga. Och då har vi ju sett när vi tittar på det att det är ju liksom, om vi ska förbättra skolresultaten, förhindra psykisk ohälsa, om vi ska öka delaktigheten, om vi ska se till att förhindra sjukskrivningar och kriminalitet, så är det samma tidiga insatser. Om vi kommer tillräckligt tidigt så är det precis samma saker. Det handlar om föräldrastödet, närvarande vuxna, ända från början av livet. Det handlar om att lära sig ett språk, att ha ett ordförråd för att sen kunna komma in i skolan, att ha bra fritidsaktiviteter, fixa skolan bra, så pass bra så att man kan komma ut i jobb. Att man får hopp om framtiden, att man liksom har en gemenskap och en tillhörighet. Och när det behövs så vill jag ha snabba, bra insatser från socialtjänst och hälso- och sjukvård. Det är det som är de här tidiga insatserna. Och de förhindrar alla de här sakerna. Okej, det lät ju enkelt, eller hur va? Det är ju bara, gör lite tidiga insatser så fixar vi alltihopa. Mm. Men om man då tittar över, här är ett liksom liv där ni ser. Dels så måste man göra en massa grundjobb, och det kommer Thomas att prata mer om sen, vad man behöver göra för att verkligen kunna se vad är det vi behöver i ett geografiskt område. Vad fattas oss? Och vad behöver vi ha för någonting? Vilka resultat är det vi vill förbättra? Vilka metoder ska vi använda? Hur ska vi göra det här? Och hur ska vi liksom få de här utförarna att sätta igång? Det är massa förberedelsejobb och det är massa jobb under. Men dessutom så är det en massa olika aktörer. Om vi skulle ta den lilla grabben där, lilla Herman som var på bilden förut. Om vi skulle fixa livet för honom där. Ja, då är det så här att från början där så behövs det ett bra föräldrastöd. För hans mamma hade ju det lite krångligt redan under graviditeten. Hon mådde inte bra, hon var deppig. Och som tur var så har vi ett sånt här projekt så vi fångade upp deprimerade mammor. Så att hon fick ett bra stöd där. Och sen så, det var ju liksom en svår social situation som hon hade. Man kom fram till, jätteviktigt att han kommer iväg till förskolan tidigt. För vi har ju så bra kompensatorisk förskola i Sverige, eller hur? Så han fick komma plats på en jättebra förskola. Och tidigt där fick stöd, extra stöd med språkutvecklingen. För redan pedagogerna märkte ju där att han hade lite svårt. Han var lite sen på olika sätt, va? Och så... På det här sättet så blev det ändå ganska bra, en god överföring, för de hade ju just startat ett sånt projekt där man såg hur man överlämnar på ett bra sätt från förskolan till skolan. Men ändå blev det ju uppenbart, när han väl kom i skolan, det är något mer, det behövs mera hjälp. Socialtjänsten hade fått ett antal orosanmälningar och de låg på och sa tillsammans med BUP att den här killen behöver få en snabb ingång och få en snabb bedömning. Och vi har ju så bra här, för vi har ju utvecklat då de här tidiga insatserna gemensamt till BUP socialtjänst. Så han fick ju en tid där de kunde få lite mera råd, både skolan och socialtjänsten. Hur skulle man möta just den här killen? Och faktiskt våga se att en del handlar om att han var sen i utvecklingen. Vi behöver inte massa diagnoser. Han behöver extra stöd. Och det där kan vi göra tillsammans på ett bra sätt. Det gick ju vidare, det gick skapligt ändå i grundskolan, mycket extra stöd som tur var, för det var ju en sån här bra skola, va? Men man såg ju också att det var krångligt hemma, det var struligt, så socialtjänsten hade ju ett jättebra projekt där tillsammans med olika frivilliga organisationer så att han fick en bra fritidssysselsättning och hjälp att komma iväg till de här sakerna, för nu hade ju mamman blivit ensamstående och ni vet hur det kan bli, va? Och så gymnasiet, jo, han klarade sig precis, hankade ändå över och var ändå godkänd till gymnasiet, och då ville han ju hålla alla vägar öppna, för han kände ju, det skulle kunna vara så fantastiskt. Han kunde ju bli vad som helst, men det var ju svårt att gå på de allmänna linjerna som ska ge en högskoleförberedande. Det var jobbigt och svårt för honom. Och då blev han så ledsen så att det blev mycket självmordstankar, och BUP behövde komma in ett tag igen för att stötta upp, för att få hjälpa honom att sortera och se att men kanske inte det här var det bästa. Han kanske istället skulle göra något av det som han var riktigt bra på. Och så fick han hjälp i det här nya projektet med en yrkesutbildning som också var kopplat med ett socialt företag där man kunde få komma ut direkt i jobb. Och vet ni, nu jobbar han på IKEA. Ja, ett helt vanligt lönearbete. Och Försäkringskassan fick inget. Fick ingen kund. Inte kriminalvården heller. Tack vare att vi har haft så bra hela vägen. Så det långsiktiga resultatet såg vi var bra. Men det vi har behövt göra hela vägen är att se till att hela den här raddan är bra. Därför att annars kan ju de tidiga investeringarna förstöras av att vi inte gör rätt på nästa ställe.
Och självklart, nu verkar ju det här så jobbigt, vi skulle ju kunna göra en socialt investering, ett utfallskontrakt som handlade om just bara att komma från gymnasiet och komma ut i jobb. För det finns ju många sådana och då kan vi ju följa upp det. Det har vi ju resultat på något år eller två. Men vi kan också välja att göra en insats och bara titta på tidiga. Vi vet idag att det finns ganska mycket föräldrastöd av olika slag. Om det inte funkar i början, om man är med om jobbiga saker som barn, så är det flera av de här gemensamma faktorerna som leder till kriminalitet, missbruk, psykisk ohälsa eller utanförskap. Och vi vet faktiskt idag att det finns en massa evidensbaserade metoder för föräldrastöd som faktiskt är lönsamma även på kort sikt, för att inte tala om vad de är på lång sikt. Varsågod Thomas. Tack. Tala om hur vi ska göra det här nu. Ja, precis. Och en risk när man gör såna här förstudier så, det är ju att man liksom bara radar upp alla problem som man egentligen då kanske mer eller mindre redan vet. Det svåra är ju att komma fram med hur ska vi då göra i praktiken för att fortsätta driva på den här utvecklingen som ju Ingmarie har liksom illustrerat här, vad vi skulle vilja göra och som till viss då redan pågår såklart i olika projekt och andra sammanhang. Och det är ju tur då som sagt att vi också har mycket kunskap, både det här som sagt som Ingmar har varit inne på, men också specifikt kring det vi kallar då för sociala investeringar. Vi har ju många sådana här projekt och satsningar som har drivits runt om i landet i ett hundratal kommuner och regioner. Och det har genererat mycket kunskap som vi kan bygga vidare på, där utmaningen är att just det blir ofta ganska isolerat. Det är några som lär sig mycket om vad som funkar och inte funkar, och det är väldigt svårt att sprida den här kunskapen och göra den generaliserbar. Det finns också ett nätverk kopplat till det här som vi har drivit från SKR och från RISE numera. Och vi har några deltagare därifrån här i rummet till och med, och säkert ute på länk. Och det är en väldigt viktig kunskapsbas som också då som sagt finns spridd runt om i kommuner och regioner. Och det finns mycket värdefull både liksom kapacitet och erfarenhet att bygga vidare på. Vi har också gjort 3 sociala utfallskontrakt vid det här laget med lite olika inriktning. Kring socialtjänsten, kring placerade barn i Norrköping. Vi har jobbat med arbetsmiljöfrågor i Botkyrka, Örnsköldsvik. Och i Hässelby, Vällingby så pågår just nu ett arbete för förebyggande insatser kopplat just till det här med att förebygga kriminalitet och missbruk. Och där är det också 5 civilsamhällsaktörer som är upphandlade, så det i sig är väldigt innovativ typ av upphandling, ett reserverat kontrakt för civilsamhället. Så det betyder att vi har nu byggt upp en kunskapsbas och någonting som vi kan bygga vidare på helt enkelt. Och vill man läsa mer där så finns det en ESO-rapport där också som stod som sista punkten där. Men som sagt, vi vet ju också då en del vad som är svårt här. Och det är de här sakerna som jag tror att många av er känner till redan. Det handlar om hur ska vi mäta de här sociala, hälsomässiga värdena. Det kan vara väldigt svårt för enskilda kommuner att sätta upp de modellerna på egen hand. Det är svårt för sociala företag, det är svårt för alla skulle jag säga enskilt att göra det. Där behöver vi tillsammans hjälpas åt, både inom akademi, vi som forskningsinstitut, såklart all praktik, kommuner, regioner, myndigheter, för att verkligen hitta de bästa vägarna som inte blir för krångliga dessutom. Vi har ju också en tendens att vi mäter för mycket saker, men vi mäter det med låg kvalitet och vi vet egentligen inte varför vi mäter de saker vi mäter. Kopplat till det är också det här med vad är nyttan då? Hur ska vi värdera den? Ska vi monetarisera allting eller hur ska vi tänka när vi bestämmer hur mycket pengar ska vi investera då på olika saker? Där behöver vi också hjälpas åt att hitta bra modeller för det. Det här med utfallsfokuset, det har vi sett så många gånger att man har det kanske i början, man har sin tydliga idé och sen så kommer verkligheten och gör att man blir väldigt fokuserad på de specifika aktiviteterna, vems ansvar, vilken chef, alltså många sådana här saker som egentligen är helt oväsentliga för just det här utfallet, om man säger så. Implementering, att gå från det lilla projektet till att verkligen få in det i linjen och kontinuerlig verksamhet. Och också då apropå det här med tvärsektoriellt, att om man ska jobba inte bara med en verksamhet utan kanske flera inom en huvudman och inte minst mellan huvudmän, då ser vi att det blir väldigt svårt ofta att få till det. Så slutsatsen då är att det behövs ett omfattande stöd. Vi kan också se att det här är inget som är helt nytt för Sverige, utan flera andra länder har prövat och också inrättat nationella stöd för sociala investeringar och byggt upp den här kunskapsbasen. Och vi tror just på det här med finansiering som ger incitament. Så det är där vi ser att finansieringen är viktig. Det är inte för att det saknas pengar i systemet, utan vi behöver, tror vi, då bara lite pengar som pekar tydligt. Vad är det vi ska satsa någonstans? Vad är våra gemensamma utfall? Det är där vi menar att finansieringen kommer in. Inte för att, som sagt, för att kommuner känner sig speciellt fattiga generellt sett eller för att vi inte har massa resurser i välfärden. Sen kan ju det ändras över tid. Vi har ju den demografiska utmaningen och allt det där, men ändå.
Så, vårt förslag då. Vi tror då, vårt huvudförslag är att vi tror att man behöver utreda de långsiktiga formerna men samtidigt experimentera. Vi måste komma igång nu och testa saker för vi vet tillräckligt för att göra det. Och det kan dessutom då stödja en sån här utredning. Och i utredningen kan man för övrigt kolla på sånt som är svårt med lagstiftning och så, där man inte kan dela data mellan huvudmän och sådana saker. Så det finns ju såklart saker att titta närmare på. Vi tror då att det här skulle kunna göras inom formen för en delegation, för att det är svårt att peka ut en specifik myndighet som skulle ansvara för det här, för då blir det igen de här stuprören då. Utan här behöver vi kunna jobba tvärsektoriellt och över flera departement. Vi ser att en aktör som till exempel Ekonomistyrningsverket skulle kunna ha en viktig roll att vara en neutral aktör som har ett intresse för kvalitet men inte något speciellt sakområdesintresse om man säger så. Vi tror då att det behövs det implementeringsnära arbetet, alltså det räcker inte med att jobba bara på myndighetsnivå. Och där ser vi att SKR och även vi från RISE då skulle kunna spela en roll eftersom vi är vana vid att jobba mer hands-on om man säger så, väldigt nära kommuner och regioner exempelvis. Och vi kan komplettera varandra bra med olika kompetenser. Och sen att det då behövs finansiering för att stödja det här arbetet med analys och allt det här som vi varit inne på. Men också det här då med utfallsbetalning, det vill säga att vi tror att staten skulle kunna ge tydliga signaler till kommuner och regioner att det är vissa utfall som vi verkligen prioriterar och vi är beredda att vara med och dela risken för att testa olika tillvägagångssätt för att möta de här utfallen. Och att staten ju ser att värdet av då att inte belasta socialförsäkringen eller kriminalvården exempelvis. Också stöd för implementering och spridning, för det är svårt för kommuner som sagt att göra det själva när de har utvecklat en bra metod. Och hur skulle det här kunna se ut då i praktiken? Ja, här ser ni en liten processbeskrivning då. Och det första vi tror då, det är just det här att man behöver vara tydlig med vad är det för utfall man skulle vilja testa då i första iterationen om man säger så. Så där behöver man då från den här delegationen eller staten, de aktörerna som är med, formulera några utfall att, som man siktar på och vara väldigt tydlig med hur ska man betala för dem och hur ska man mäta dem. Så att det inte blir helt bara upp till var och en att komma på sin egen lösning. Och sen så ser vi framför oss då någon typ av, vi kallar det för utlysning här, men alltså att man bjuder in helt enkelt de kommuner och regioner som vill vara med att komma med förslag. Och så hjälper man till med analys och gör en första, eller man ska säga, första genomlysning. Och alla får tillbaka någonting och vissa kvalificerar sig för att också gå vidare till nästa steg. Då går man in mycket djupare och gör ännu mer omfattande analyser. Då tittar man också på det här med utförare, ska det upphandlas, civilsamhälle, privata aktörer och så vidare. Så att man får ett ännu bättre och mer gediget beslutsunderlag. Och det i sin tur då är underlag för att besluta om i så fall gå in i en slags utfallskontrakt mellan de här kommun-, region-, konstellationerna och staten i en sån här modell för utfallsbetalning. Och sen så genomför man arbetet och då sätter man också in stöd så att man inte lämnar alla ensamma där att implementera eftersom vi vet att det är så svårt. Och man utvärderar och eventuellt då så faller ut sådana här utfallsbetalningar. Och det som man ser funkar, då gäller det att kunna sprida det helt enkelt och på olika sätt, både liksom med enkla metoder men också med de lite mer att kanske erbjuda ekonomisk ersättning för att implementera i sin egen verksamhet exempelvis. Och så ser vi framför oss också att man kan inleda en ny process och samtidigt sprida det som har visat sig fungera. Sista jag ska säga här nu, eller inte det sista kanske, men en viktig poäng här då, kopplat till sociala investeringar, det är ju det här att ibland så pratar man både om liksom privata sociala investeringar och sociala, och för vissa till och med så tänker man att de här modellerna implicerar att det handlar om privata aktörer som ska vara med och göra det här jobbet. Och vi i den här liksom förstudien, vi är väldigt fokuserade på den offentliga sidan. För vi ser att de här behovet av att arbeta tvärsektoriellt och incitamentsproblemen, det kan inte privata aktörer lösa. Det måste vi lösa inom offentlig sektor. Och det är också där som man har, ska man säga, initiativkraften. Det är där man prioriterar och så vidare. Men däremot om man då ska jobba med privata utförare eller sociala civilsamhälle, sociala företag, då kommer det ju vara aktuellt att upphandla dem. Så upphandlingen är ju här liksom, det är gränssnittet där det privata och det offentliga möts i de här modellerna. Och vi förutsätter inte att det alltid kommer finnas privata aktörer. Man kan jobba, tror vi, helt med offentliga utförare i vissa modeller och sen ibland då med upphandlade aktörer. Och då är det upphandling och då kanske de här privata aktörerna behöver hjälp med riskdelning i sin sida eller likviditet. Alltså att det kan vara svårt att gå in i ett utfallsbaserat kontrakt om man är ett socialt företag. Då kan det finnas utrymme för privata sociala investerare, både filantropiska och kanske sådana som är mer om man säger, vanliga investerare, att hjälpa till och driva på från om man säger, den privata sidan.
Så vi är helt agnostiska i det här, men bara eftersom vi vet som sagt inom det här med social impact bonds och så är det ibland så tänker man att det liksom utgår från att det ska vara privat kapital, och vi ser det då att här handlar det om lite olika fokus och tillsammans såklart i vissa sammanhang så kommer man kunna stärka varandra helt enkelt. Och jag menar, det är inget nytt i välfärden att vi har privata utförare, så att det säger ju inte liksom, men däremot så är det här en potential för det man brukar kalla innovativa upphandlingar, funktionsupphandlingar och sådana begrepp, där man då försöker egentligen säga att det man ska upphandla är inte aktivitet utan nytta, resultat. Så att vi ser också att det här kan stödja hela innovationsupphandlingsområdet. Nästa steg, så vi kommer nu göra klart den här rapporten och presentera den här i slutet av mars. Och sen så tycker vi då verkligen att det är dags för verkstad. Vi har som sagt tittat, utrett, funderat, pratat om det här ganska länge. Och än så länge som sagt har det drivits helt av kommuner och regioner. Vi tror att det är dags för staten nu att bli lite mer offensiv på det här området. Och därför så ser ni där då, någon slags pilot ser vi framför oss. Men det här förutsätter ju då såklart beslutsförmåga på nationell nivå. Att det blir tvärsektoriellt, att man inte lägger ut det på en enskild myndighet. Och vi tror ju då att Finansdepartementet behöver vara någon slags central aktör i det här för att det verkligen ska bli det här tvärsektoriella. Det är i alla fall vår slutsats efter de samtal som vi har haft med olika aktörer då. Sen finns det såklart andra varianter om det här skulle vara helt omöjligt. Då får ni läsa om i rapporten. Mm. Vi har hängslen och livre. Exakt. Ja, som alltid. Det var det. Ja, tack så mycket. Jag tycker vi tackar er med en applåd. Så får ni ställa er vid det lilla bordet där. Så vet jag om det var om ni vill ha era vattenglas. Tack. Så bra. Ja, tack så mycket. Jag tänkte börja med att bjuda in om det finns några frågor sådär direkt från publiken. Så får ni räcka upp handen. Yes. Då får ni vänta på att ni får en mikrofon. Och så vill vi gärna att ni presenterar er med namn och var ni kommer ifrån. Så bredvid linkar här längst bak. Hej, Lisa Asplund, VTI, Statens väg- och transportforskningsinstitut. Tack för ett intressant seminarium. Jag funderar lite på det här med mäta. Det är ju det svåraste, förstås. Och då är det, alltså, med att mäta utfall är en sak, men sen måste man ju också mäta input. Alltså, och kategorisera barn, till exempel. Alltså för att, och vem ska göra det? Alltså, det kan ju finnas ett incitament för kommuner att kategorisera barn som väldigt högriskbarn när de inte är det, om de får pengar för utfall sen. Hur ser ni på det? Alltså, vi har ju överhuvudtaget, och det är det stora, precis som du säger, man måste mäta helheten. Och det är ju det, förutom att följa och mäta den insatsen som man gör, så måste man ha koll på övriga, vad det är som händer. Och just för att se till att man inte hamnar liksom snett, men också, det finns ju risk att vi gör jättebra i det här hörnet, men det blev sämre för någon annan aktör. Så det är det som gör att det blir väldigt krångligt med mätningar egentligen. Men vi tror att det går att fixa. Absolut, och det, alltså, det gäller att ta det på allvar, precis som du säger, och att det här med perversa incitament som man säger då, det är en stor risk såklart i alla system, inte bara om man jobbar med utfalls liksom ersättning. Men där är det ju, där tror ju vi då att om man hjälps åt och bygger upp en kapacitet så att det inte hamnar på enskilda aktörer, då kan vi minska risken. Men sen så gäller det att göra det väldigt transparent också. Vi måste visa hur vi har tänkt, vilka antaganden vi gör, och såklart vara beredda att ompröva dem om vi ser att det liksom leder åt fel håll, eller att vi inte är tillräckligt duktiga helt enkelt. Men, och det här är ju aktuellt redan idag, som jag säger, det är, vi har många sådana problem i det nuvarande systemet, kan man ju säga, som du pekar på. Mm. En fortsättning på den frågan då, för som ni sa så är det här liksom att mäta sociala och hälsomässiga utfall och värdera nyttan blir en viktig del i den här stödfunktionen. Vad är liksom eran bild när ni har gjort den här alltså, när ni har varit ute och intervjuat, och så här, finns den här kompetensen i Sverige, eller blir det också en del i att bygga upp den här nationella stödstrukturen, att också alltså bygga upp den kunskapen och kompetensen i Sverige? Alltså delvis handlar det om att bygga upp den, men jag skulle ändå säga att till exempel på RISE så har vi nu lyckats på några år bygga upp en ganska bra kunskap om hur man mäter mjuka värden, om man säger så, på ett kvalitetssäkrat sätt. Och jag har kollegor som är extremt duktiga på det. Dock inte, alltså, har inte det blivit så spritt. Liksom, och det är ju också en potential vi ser här, att kombinera liksom den djupa kunskapen med praktiken, om man säger så. Så att det är en av poängerna med hela den här modellen då, egentligen, att få ut kunskapen mer i användning, om man säger så. Mm. Och jag tänker, just där finns det väl också en del internationella, alltså, som vi kanske skulle kunna härma. Är det någonting ni har
liksom tittat på och tagit intryck av också. Det har vi ju gjort de senaste 10 åren egentligen. Det är liksom det som har inspirerat oss på olika sätt, att vi har tittat vad man gör i andra länder. Men också där det finns extremt duktiga personer fast som sitter utspridda, någon kommun här, någon region där, och håller på med bara sin sak. Och det vi tänker är, kan vi få ihop den här? Så får vi liksom gemensamt en kritisk massa av kunskap, av den inhemska kunskapen. För det handlar också mycket om att förstå det svenska systemet och att göra saker i det sammanhanget. Liksom. Vi hade en till fråga här längst, eller ganska långt fram i svart. Vänta på mikrofonen här bakom. Sofie Narsomsson, Handelshögskolan. Jätteintressant dragning, och jag tycker att det är väldigt bra att ni tittar just på det här behovet av samordning inom kommunerna, deras verksamhet. Tidigare så har ni haft också bra dragningar, men då har ni bland annat visat en stor skiss över hur en investeringsfond skulle, social investeringsfond skulle kunna se ut. Och den hade även, dels fanns det då en social investeringsfond som var väldigt komplex, och sen var det också finansieringsfrågan med där, det vill säga hur mycket ekonomiskt stöd behövs av staten. Om du kunde berätta varför ni inte har med, eller hur ni ser på finansieringen framöver. Ja. Vem ska börja? Ja, men vi är övertygade om att det behövs extra pengar. Hur mycket är vi ju inte liksom klara över det skulle behövas så. Det alla sagt i intervjuerna är att man behöver någon typ av riskdelning. Man vill inte att staten skulle ersätta allting, utan att det handlar om att man behöver ta ett eget ansvar. Det behöver finnas med så nära linjen som möjligt, och därför behöver man använda de ordinarie finansieringarna också. Men det är just det här att få någon slags, vi brukar skoja om det, kallar för sockerbitspengar. Det vill säga man har en sockerbit att samlas kring de olika tvärsektoriella aktörerna. Och då behöver det vara tillräckligt mycket för att det ska vara intressant. Du har ju räknat lite på det, någon sån här första höftning vad vi skulle behöva. Ja, men precis, för att det ska bli ett meningsfullt experiment, om man säger så, som ändå kan bygga kunskap och bli intressant för olika aktörer. Så då handlar det ju om ett par hundra miljoner kanske över ett antal år. Och det är ju, mycket av det är ju i så fall såna här åtaganden för utfallsbetalningar, och en mindre del, kanske 30% eller något, är för det här kapacitetsbyggandet. Så att, och de faller ju inte ut över ett budgetår, utan det är kanske ändå över en femårsperiod. Så säg 250 miljoner över 5 år, då tror vi att vi kan bygga ett intressant experiment i Sverige som, om man ska kalla det experiment, pilot eller något annat. Ja, då skulle jag vilja välkomna upp Golnas på scen också, och Mats också. Och så välkomnar jag in Claes med ljud och bild. Claes är med oss på länk alltså, och kommer förhoppningsvis att synas här. Golnas, du är ju vd och grundare på Inkludera. Skulle inte du bara kunna börja kort att berätta vilka ni är och vad ni gör? Absolut. Tack för dragningen och vilken energi, Ing-Marie. Jag blev väldigt hoppfull, måste jag säga, för denna pojke. Inkludera är en non-profit som grundades 2011. Så vi har jobbat med de här frågorna ungefär lika länge som er, höll jag på att säga. Ni pratar om de senaste 10 åren. Vi jobbar nära sociala entreprenörer som kommer från gräsrotsnivå. Alltså kommer, ofta är de själva, har de ofta kommit från målgruppen eller har jobbat nära länge, har en unik kunskap om behov, situation, utmaningar. Exempel på sådana är Maskros barn, Kompis Sverige, Läxhjälpen, TRIS. Det kan vara frågor då alltifrån hedersrelaterade frågor, barn till psykiskt sjuka missbrukande föräldrar, segregation, integration och så vidare. Den utmaningen vi såg för de här verksamheten, eller först möjligheten, är att det här är otroligt starka lösningar. De har ofta ett starkare utfall än vad det offentliga gör, för att man har möjlighet att jobba väldigt målgruppsnära. Utmaningen är att överleva över tid och skala upp verksamheten. Så det vi har gjort senaste 10 åren är att gå in i väldigt nära partnerskap med de här organisationerna och hjälpa dem att paketera det de gör, sina lösningar och metoder, till tjänster som vi kan sälja till kommuner. Så vi säljer in Maskros barns lösning till socialtjänsten, vi jobbar med utbildningsförvaltning, arbetsmarknadsförvaltning etc. Så det här går ju in i kommunernas liksom vanliga budget, om man säger så. Och det har ju visat sig vara den mest framkomliga vägen. Vi pratade tidigare kort om att vi var inne och testade sociala investeringsfonder för typ 8 år sedan. Och trots att intresset var väldigt stort för de lösningar vi kom med, så var det liksom vid beslutspunkten så föll det alltid.
För man vågade inte riktigt ta risken, om man ska kalla det för det. Det var ingen som vågade stå för beslutet. Även fast möjligheten fanns, pengarna fanns, man trodde på lösningen. Men under de här 10 åren har vi ändå jobbat med att komma in i det offentliga. Vi har ingått avtal med över 110 svenska kommuner över de här åren. Så det har ju liksom funkat. Men såklart intressant att titta på hur man kan skala upp det på mer effektiva sätt. Och då vill jag bara inflika också. Det har ju funkat när man träffar väldigt passionerade, progressiva motparter. Så det är ju otroligt individberoende. Mer än då strukturberoende på många sätt. Tack. Ja, men det tänker jag, det kan vi också återkomma till i panelsamtalet också, hur du ser på det här med de lösningar som Ingmar och Thomas presenterar. Men vi går raskt vidare till Mats Bergman. Du är professor i nationalekonomi vid Södertörns högskola och också en av författarna till SNS konjunkturrådsrapport 2022 som handlar om just offentlig upphandling. Och du har ju forskat en hel del om upphandling. Så jag tänker, en sak som ni kommer fram till i konjunkturrådsrapporten är att det behövs lite mer innovation i upphandlingar i Sverige. Så det var intressant att höra dig börja med liksom och resonera lite runt hur du ser, alltså vilken roll skulle upphandlingsbaserade upphandlingar kunna ha för att, alltså vad finns det för potential där för att liksom få den här typen av investeringar, den här typen av insatser att fungera? Ja, nej men precis. Det är en intressant fråga. Jag tänker väl lite grann så här att jag är inte helt övertygad om att upphandling är rätt modell. Jag håller med till exempel det som du sa, att det här med lokala initiativ och entreprenörer och liksom det här att vara nära verkligheten är en väldigt stark kraft som är bra att utnyttja. Och att också försöka skapa liksom, att det finns ett problem, det känns ju uppenbart. Och det kan nog vara bra att försöka lösa det. Men jag är inte helt övertygad om att upphandling är modellen. Och varför det då? Nej, men jag tänker lite grann så här att och mätning också, utfallsmätning. Så det, ja, jag har lite frågetecken där. Jag ska kanske säga lite kort om varför jag tänker så. Och det ena är ju att det är svårt att mäta utfall. Och det blir lätt byråkrati. Det kan bli så att säga, incitamenten. Vi vill att de ska dra åt rätt håll. Men det är ganska lätt att de drar åt fel håll. Och sen upphandling tenderar ju att göra det lite fyrkantigt och det är lite upplagt för så att säga det är lite svårt att kombinera med just den här sorts mjuka variabler som ju är det viktiga tror jag i det här fallet. Så att, och jag tänker lite grann på vi vill ha så att säga vi vill ha tillit på något sätt, vi vill satsa pengarna på rätt ställe. Måste vi använda oss av upphandling? Jag funderar lite gärna på så att säga, hur vi gör när vi delar ut forskningspengar. Det är ju en, så att säga, en prövning som är ganska tuff, sakprövning. Sen får man pengarna och då är det väldigt mycket tillit därefter. Det är inte, vi mäter i viss mån utfallet, men på det stora hela så har vi så att säga, de som delar ut pengar har ganska mycket diskretion i vem som får pengar utifrån en bred så att säga, analys, bedömning. Inte så att säga, det här specifika mätandet som vi hamnar lätt i med offentlig upphandling. Och sen så ger man pengar med tillit till utförare som man tror på eller forskare i det fallet, utförare i det här fallet. Och sen hoppas vi att det blir bra. Och sen en tredje sak jag tänker på då, det är ju så att säga, är det bra att kombinera, alltså det, vad ska den här delegationen eller myndigheten göra? Jag läser det som att det är ett så att säga, det ska vara utvärdering. Det ska vara ett nationellt kunskaps- och stödcentrum och det ska också vara så en administrativ utbetalning och också bedömning av ansökningar. Och jag är lite osäker på om det är bra att kombinera de tre i samma. Alltså det, ofta så vill vi ju när vi organiserar myndigheter så vill vi ofta skilja ut så att säga inspektioner och kontroller liksom på ett ställe. Utvärdering, forskning, analys på ett ställe och sen utförare på ett tredje ställe. Om man tittar på lite myndighetsmodeller då, så tänker jag på BRÅ som ju kombinerar, Brottsförebyggande rådet kombinerar att vara kunskapscentrum och att dela ut pengar. Kanske en role model, men kanske man inte ska stoppa in också utvärderingen där. Om man tittar på utvärderingen så har vi IFAU i Uppsala, Institutet för arbetspolitisk utvärdering, borde jag kunna vara stå för. Men de är bra. De är jättebra, men de delar inte ut pengar. Och frågan är, liksom, kan man kombinera de två? Så det är ett antal frågetecken. Jag menar, värdefullt initiativ. Men är det... Ja,
Ja, ni ska få möjlighet att kommentera på det alldeles strax. Jag tänkte, Claes här som vi ser på storbild, Olsson, du är med oss på länk och generaldirektör för Ekonomistyrningsverket, ESV, som också ansvarar för att utveckla den ekonomiska styrningen av myndigheter. Som sagt, alla pratar om förebyggande insatser. Vad ser du skulle behöva komma på plats för att komma vidare och få det här att hända i verkligheten? Vi har att se det bra, så om du bara pratar så kommer du nog. Jag tror att Ingmar och Thomas är något på spåren. Sen tycker jag att Mats invändningar här är ytterst relevanta när det gäller det organisatoriska upplägget kring det. Men det, jag var också med i Jämlikhetskommissionen och vi berörde de här frågorna där. Det finns ett behov av stöd för att göra rätt saker på det sociala området som jag uppfattar. Alltså det sociala arbetet är inte alltid tillräckligt evidensbaserat. Så att bygga kunskap om vad som fungerar är jätteviktigt för att fler ska kunna använda de resultaten. Och då är ju den här utvärderingsfunktionen som du berör med. Sen om den ska kopplas ihop med en pengautdelningsfunktion, det vet inte jag. Men jag ser absolut ett behov av kunskapsutveckling kring vad som fungerar. För att vi är många som tror, precis som du Ing-Marie, att förebyggande insatser kan vara väldigt lönsamma. Men det måste vara rätt förebyggande insatser till rätt individer vid rätt tidpunkt. Och hela den där kedjan är inte alltid välutredd. Så det är väldigt lätt att slänga in dåliga pengar i förebyggande arbete också. Om man inte har den här kunskapsbasen. Där tror jag den här nationella resursen kommer in. För att det är ingenting som enskilda kommuner, regioner eller ideella organisationer kan reda ut på egen hand. De ideella kommer ju ha sina egna idéer och en del av dem kommer att vara jättebra. En del kommer att vara mindre bra, men man behöver hjälp som offentlig aktör att sortera det där. Sen finns det ju, som flera har berört, ett incitamentsproblem här. Det vill säga att en del av insatserna görs i en del av offentliga och leder till resultat eller vinster i en annan del av det offentliga systemet, kanske till och med privat. Och det är ju uppenbart när det gäller mycket av det som sker i skolan och förskolan och så, som sen liksom genererar kostnader någon annanstans. Men man kan ta ett väldigt mycket enklare exempel, bara det förebyggande arbete som kommunerna gör för att förhindra fallskador bland äldre har en väldigt stor positiv liksom inverkan på landstingens eller regionernas sätt som vi nu ekonomiska utfall, och det inkorporeras ju inte nödvändigtvis i det kommunala beslutsfattandet om man inte är väldigt, så att säga, välvillig i sitt sätt att se på ekonomi. Så att där behövs också, tror jag, pengar för att möjliggöra investeringar där incitamenten inte är korrekta. Så, tack. Tack. Ja, om vi då återlämnar ordet till Thomas och Ing-Marie. De kommentarer ni har fått här, det handlar kanske mer om inställning än struktur och lite frågetecken här runt upphandling och om det är klokt att samla alla kompetenser på ett ställe. Ni får börja den ände som ni vill. Jag kan börja lite med att vi har ju provat i pytteliten skala i flera olika sammanhang. Och från början tänkte jag precis så här, ja men om man bara har fått dem, de säger att de vill det här och de är med på det och de har en samverkan och då klart det är bara ge dem pengar och så gör de det här. Vi hade modellområdesprojekt där man skulle synkronisera insatser, skola, socialtjänst, hälso- och sjukvård. Men det visade sig att man klarade inte att göra det. Och man hade väldigt svårt att själv ha fokus på resultaten. Om man frågar BUP hur många av ungarna som har varit hos er klarar skolan, så vet man inte ens det. Jag tänker att det finns enkla saker att mäta som inte behöver vara så komplicerade. Som just, man kan fråga individerna, man kan fråga familjen, har ni fått det stöd ni behövde? Så på det sättet, det ena så att vi har sett att det behövs på något sätt något tryck, speciellt när man kanske gör en insats på ena stället som syns tydligare på ett andra, även om det inte handlar om att spara pengar. Så det är den ena delen i det. Den andra delen är ju som vi har kört fast i gång på gång under de här 10 åren. Det är ju att man sätter igång och i full fart och så plötsligt så stannar det av. Om man inte följer löpande under vägen så stannar det där. Och vad var det som hände? Ja, det kan vara sådana här små saker som, nej, vi fick ju inte loss någon leasingbil. Så därför har vi inte kunnat göra så många besök. Varför inte det då? Därför de hör till en annan förvaltning. Och då får inte vi få låna dem. Det här att liksom trycka på och säga, nej men sådana här små hinder får inte stoppa. För titta här, vi har ju de här uppföljningarna och då ska ni ska ha kommit igång, vi ska börja se de här liksom resultaten för individerna, om inte annat är åtminstone att man fått det där besöket som var tänkt, det vill säga att man gör det man har sagt man ska göra. Och då borde ju jag som SKR säga att det där klarar kommuner och regioner fint, men det gör vi inte. Och vi kan säga att de intervjuer som vi gjorde så fick vi stort stöd både från politisk nivå och tjänstemannanivå att det är svårt att få hålla farten uppe.
och att det är därför det behövs någon som kan hjälpa till både ha kunskapen men också det här hands-on-stödet ute. Och det är det som vi försöker tänka att man behöver nog ha det där gemensamt. Och det enda då man har också som incitament, det är ju de där pengarna. Så det här, vi brukar ha uttrycket surra alla vid masten. Det är det som man gör med de där kontrakten. Och sen får du svara på varför tror vi att det behövs med upphandling, Thomas? Ja, nej, men det kan jag göra. Jag tar alla svåra frågorna på Thomas. Nej, men alltså, ja, men dels då så har vi ju inte egentligen fokuserat så mycket på upphandling, men det vi ser är att om man frågar en kommun, så här, om de ska jobba med en privat aktör, vare sig det är liksom socialt företag eller så, då är ju upphandlingsformen är egentligen det man, alltså det man känner att det är rätta vägen. Sen ibland ser man att det finns undantag, alltså att det är forskningsprojekt, FoU, då behöver man inte tillämpa LOU, men man måste ju alltid förhålla sig till LOU. Så därför så, i den meningen så är ju det liksom, ja, det är så systemet är riggat helt enkelt när offentliga aktörer ska betala pengar till privata aktörer. Och sen kan man ju då mena att nej, men vi borde hitta andra system. Och det finns ju många, alltså det finns ju många saker man kan säga om offentlig upphandling, men det är ju det systemet vi har. Och ska man skala sådana här saker, då tror jag i alla fall att då bör man tänka offentlig upphandling när det är samverkan offentlig-privat. Mm. Och sen så finns det ju IOP då, som många sociala företag och civilsamhällesorganisationer jobbar med, alltså idéburna offentliga partnerskap. Och som det är ju fortfarande en ganska liten form av offentlig upphandling. Och då, även därför håller man ju sig till, man prövar, kan det här vara ett IOP eller inte, och uppfyller man kriterier och allt det där. Och jag skulle i alla fall säga, vi ska inte gå in så i detalj nu, men jag ser att jag tror att man ska, alltså man säger, vi kommer inte kunna lösa alla de här problemen med IOP-er, och IOP-er har andra nackdelar. Så därför tror jag absolut mer på den vanliga, om man säger så, upphandlingen. Men med mycket mer känslighet för vad är det man ska upphandla, hur ska vi mäta och hur ska man samarbeta så att det inte blir det här beställar-utförar-relationen då, som vi ofta ser, som ofta är ganska destruktiv om man ska vara helt krass. Det var det andra jag tänkte på, var det här med utvärdering och liksom inte blanda för mycket för att det blir liksom, intellektuellt ohederligt i någon mening. Och det är ju någonting som vi också tänker på, och IFAU exempelvis är ju en jättebra aktör att titta på saker. Det som är risken är liksom i nuvarande systemet är att utvärderarna hamnar väldigt långt ifrån verkligheten, och de som producerar kunskap hamnar väldigt långt ifrån verkligheten. Och så sitter då de som ska ta emot allt det här i kommuner. Kommer riktlinjer från Socialstyrelsen, Folkhälsomyndigheten har ett projekt, Brå gör någonting, MFOF gör något annat. Och så bara landar det 1000 olika saker som man då som handläggare i kommunen ska förhålla sig till. Det tror inte jag är ett bra sätt att ta tillvara all den här kunskapen. Jag tror vi måste hitta vägar där vi kommer närmare varandra. Men däremot så måste vi vara försiktiga med sig såklart, så att det ändå kanske finns någon akademiker eller annan som tittar lite på det här utanifrån, om man säger, som inte är så insyltad. Men jag tror vi ska inte liksom vara för rädda heller för att komma närmare när det gäller uppföljning och praktik. Och det är väl vår grundtanke att man lägger ut uppföljningen på någon som, beroende på vilket område det handlar om, kan göra en bra uppföljning. Så att det inte är precis samma, inte den som är ute och stöttar som följer upp det. Nej. Jag vill släppa in om det finns fler frågor från publiken. Yes, vi kan ta här längst fram. Och börja med dig, för du väntar på en mikrofon, och gärna presentera dig. Ja, Gabriel Wikström, nationell samordnare för Agenda 2030. Tack så mycket för en väldigt intressant presentation och diskussion här framme. Men tänk att ni sa ju att ni hade närmare systemperspektivet. Jag köper det helt och hållet. Jag brukar säga att liksom problemet när man pratar om främjande förebyggande, det är att det där vi alltid brukar säga från svensk sida i alla sammanhang, att in Sweden we have a system. Det finns inte här. Vi har inget system. Och med det menar jag naturligtvis inte att vi saknar liksom en stor organisation som ska lösa detta, utan vi saknar ett systematiskt, metodiskt, långsiktigt sätt att ta oss an de här frågorna som är gångbart i hela landet, över alla politiska nivåer. Och jag tycker att det som ni tar upp här, det pekar mot att kunna lösa en del av den här problematiken. Men det löser, tycker inte jag, absolut inte alltihopa. Så frågan är om ni delar den bilden och vad ni har sett man skulle behöva göra i tillägg till det som ni föreslår för att, så att säga, bygga det här systemet eller systematiska arbetssättet. Vi tror väl att delar i det här skulle ändå kunna hjälpa till, för det är också en osäkerhet hur det här systematiska ska byggas, och genom att se hur man skulle kunna, alltså, få en större säkerhet i att följa upp det som inte hände. För det är ju det som är det svåra med förebyggande insatser, och att ändå kunna göra det liksom trovärdigt och då ha ett system som skulle kunna gälla för många av de här mera generella som vi vet fungerar, att då ha en löpande och ha självklara uppföljningar på samma sätt som man följer upp budgeten
allmänt sett, så ska man också följa upp sin välbefinnande budget eller sin preventiva budget. Så att på något sätt att vi hittar, men jag tror att vi behöver experimentera mer för att hitta de enkla formerna som gör att det blir så lite administrativ uppföljning som möjligt. Jag har en fråga här nere också. Tack. Beatrice Nordling, jag jobbar på Sveriges kvinnolobby. Och jag hade en fråga till Ing-Marie och Thomas. Tack för en jätteintressant presentation. Men jag funderar på, du visade ju bland annat Ing-Marie den här bilden om hur viktig tidig mödrahälsovård är för barns framgång i livet. Behövs det då verkligen den här krångliga 10-stegsmodellen om vi redan vet att det fungerar? Eller skulle vi helt enkelt bara kunna börja jobba förebyggande på det sättet idag? Så som vi till exempel jobbar med hälsofrämjande åtgärder enligt riktlinjer från Socialstyrelsen. Behöver allting verkligen petas in i den här modellen, eller behöver vi den egentligen bara för det som vi inte har evidens på idag? Ja, jag skulle säga att vi behöver den här modellen för det som ofta ligger lite emellan. Och det som kan vara svårt att göra om för vissa grupper som inte nås av våra generella insatser. Och mycket det här när vi pratar om sån här proportionell universalism, det vill säga att vi ska ge så mycket som man behöver, då behövs ofta de här lite extra grejerna för att det ska bli av. Annars tänker jag att, och det tror jag det som Gabriel är ute efter i grunden, är att vi ska göra det som vi vet att vi ska göra. Varenda mamma ska få det stöd hon behöver, varenda pappa, varenda unge ska få möjlighet till den anknytning med vuxen som den behöver. Och det ska vi liksom se till i det ordinarie systemet. Så det är det här när vi pratar om att vi måste också följa hela verksamheten. Man måste se till, har man en bra barn- och mödrahälsovård i den här regionen? Ja, säger de då. Vi når, säger de ofta, 95% av familjerna. Okej, okay, men de fem då? Det är de som vi behöver hitta andra lösningar för. Och då behöver vi fortsätta följa att de 95 kommer och får bra kvalitet och bra resultat. Och så behöver vi göra extra för att de fem också ska komma med. Så tänker jag. Yes, kort. Nej, men precis på lite på samma. Så att vi har ju även en del så kallade universella insatser som vi har ganska bra forskningsstöd för, men som ändå inte implementeras brett. Och då kan man ju, ja, ena sidan kan man säga att det här formen är nog inte lämplig för det, men å andra sidan, när vi vet hur det ser ut i praktiken, hur svårt det är att få in evidensbaserade metoder, hur svårt det är att göra likadant, alltså alla gör gärna lite som man själv vill, då kanske det ändå kan vara ett bra sätt att köra igång det här, och sen så får man hitta ett sätt som funkar mer för det långsiktiga arbetet. Men att det här handlar ju lite om att få upp saker på banan och testa och lära sig, och sen förhoppningsvis kan någon ta vid och få in det i ordinarie linje, om man säger så. Claes, ni på ESV liksom pekas ju ut som en lämplig aktör för att den här delegationen ska ligga under er. Vad är din kommentar till det? Och liksom, eller ser du någon annan myndighetsstruktur som skulle vara mer lämplig? Alltså, jag jublade väl inte över det förslaget, men vi är lite så här med 24 alldeles i statsförvaltningen, så att vi skulle nog säkert kunna ta på oss att bygga upp det, men det är inte så att jag står och skriker efter, för det faller inte särskilt väl in i den portfölj som vi har i övrigt av verksamhet. Men någon, om man vill ha en aktör som sektorsoberoende, så finns det inte så många att välja på av de befintliga myndigheterna, och jag tror väl att det är bättre att lägga det här vid befintliga myndigheten än vid den som man bildar på nytt, för det blir en väldigt liten myndighet. Yes, varsågod Mats. Nej, men jag tänker att det skulle bli lättare att läsa den här texten om ni hade liksom om ni kunde orientera in er i mot de myndigheter som finns. För det finns ju ändå en del myndigheter på liknande uppdrag, och det är ju Brå i och för sig då inriktat på brottslighet, så det är inte riktigt ert fokus så, men det kanske är det om liksom relaterat, ni tänker något liknande som Brå eller inte. Sen har vi det här MUCF eller MUCF som också ligger ganska nära det som ni pratar om. Hur relaterar ni till dem? Så att man liksom förstår det här. Och jag håller nog fast för att jag tycker att utvärdering bör hållas isär från det, så att säga, de som jobbar mer hands-on med att dela ut pengar. För att det funkar inte riktigt om man ska utvärdera sig själv. Man kommer alltid som myndighet att komma fram till att man gjorde rätt. Så att det är liksom, det är ingen mening att försöka myndigheten ska utvärdera sig själv. Däremot så kan man ha en ackumulativ kunskapsuppbyggnad. Och det finns ju inom en del myndigheter. Om man tar till exempel Tillväxtverket som delar ut pengar och är delvis ett kunskapscentrum. Och sen har vi Tillväxtanalys. Och där är ju rollen, för Tillväxtanalys är ju rollen att vara rådgivare till de centrala myndigheterna, till regeringen, kanske i det här fallet då till regeringen, till SKR,
den strategiska rådgivningen och någon sorts långsiktig utvärdering, medan det mera operativa så att säga, stödet kanske, det kan ju förenas med så att säga, delut pengar. Så att, ja, jag tycker det finns en del att tänka kring det här organisering och göra det lite mer konkret och tala om så att säga, vad är luckan som finns i myndighetssverige. Och sen ska jag bara säga en sak till också. Claes nämnde fallskador som ett exempel, och det tycker jag är ett jättebra exempel på att det inte alltid så det är rätt att ha en utfallsbaserad ersättning. För vad skulle en utfallsbaserad ersättning vara vid fallskador? Ja, det skulle vara att den som driver ett äldreboende där det blir en fallskada får betala 1 miljon. Men så funkar det ju inte. Det skulle inte vara en särskilt bra styrmodell. Utan där styr vi på processer och resurser. Vi styr på att det finns fallskadeprevention. Vi styr på att det finns så att säga, förebyggande åtgärder. Det finns handtag i duschen. Det finns halkskydd på golvet. Det är det vi mäter på. Vi mäter inte utfall. Och vi skulle antagligen inte vara en bra modell i det fallet. Så det är liksom inte alltid vi ska mäta utfall. Ja, tack. Jag vill svara kort på det. Ska jag strax släppa in Golnas. Ja. Nu jag tänker, fallskador är väl en jättebra utfall. Hur många har man haft i de olika boendena? Inte att de ska betala för det, men att man ska följa. Och då gå tillbaka och titta. Ja, men varför? Man hade satt upp alla handtag, men man hade inte satt fast trasmattan. Ja, då. Så vad är det för någonting som man behöver åtgärda? Så tänker jag. I den. Alltså, vad är det som fattas i myndighetssverige? Ja, det är en ordentlig samarbete och samverkan. Och att man är mer nära verksamheterna. Vi får jättemycket underlag från alla de här, precis som Thomas sa. Men man får inte hjälp att använda det. Och framförallt inte att koppla ihop det. Och man får också idag statsbidrag som regnar över alla olika och drar många gånger åt olika håll. Vi behöver få ihop det. Golnas, du var inne på det här inledningsvis med att det liksom kanske handlar mer om en inställningsfråga än om stöd. Och också som du beskrev att det är lätt för er att sälja in era insatser till kommuner som är progressiva och det är liksom eldsjälar. Alltså ja, men dels tänker jag så här, ser du att liksom det finns en roll för en stödstruktur för att så att säga få fram fler eldsjälar? Och också, alltså, är det liksom, ligger det i sakens natur att det är svårt att skala upp just för att det handlar om liksom mellanmänsklig interaktion och det är svårt att ta fram en nationell riktlinje för. Ja, men din sista fråga kan ju bara svara ja på. För det handlar ju om individen som ska ta tag i frågan. Och generellt, alltså, det är en jätteintressant diskussion kring myndigheter och uppföljning och så. Och det är ju jätteviktigt att få på plats. Men jag fastnar ju ändå i tanken på det som händer nära målgruppen. Och vi har till exempel en verksamhet idag som är del av ett socialt utfallskontrakt. Där målet är då att de ska få hjälpa individer. Jag ska inte gå in i detalj, men att inte hamna utanför då, ungdomar. Och trots ett otroligt, liksom, en otroligt ambitiös förvaltning och ett ambitiöst projekt så har det blivit så att under det här läsåret har de fått en individ. Och när jag hörde det här tappade nästan hakan, trots att jag kunde förvänta mig att det finns utmaningar. För att trots att man har liksom ett råd som ses en gång i veckan, man samlas, man pratar, så är det handläggare på socialtjänsten som ska se till att individerna kommer in i programmet. Och någonstans tappar man engagemang, möjlighet att prioritera, en radda utmaningar som gör att handläggarna de facto inte placerar individerna. Vilket gör att när verksamheten finns där och inte får ta emot, fast man får betalt, man är beredd och så vidare. Så liksom, jag vill understryka vikten av stöd och då på en väldigt, väldigt, liksom, vad ska man säga, på kontaktnivå. Alltså kontakt det offentliga och målgruppen, eller utförare och målgruppen. För man kan ha jättemycket modeller och tänka att man jobbar med förvaltningen. Vi stöttar förvaltningen. Men de som faktiskt ska utöva är viktigast. Ja, det går tyvärr väldigt fort när man har roligt. Så vi hinner inte med några fler frågor just nu. Jag tänkte bara om ni kort vill säga någonting om liksom vad det är för steg som återstår framåt för er. Jag tänkte på att det är någon vågar fatta ett beslut och låta oss pröva. Ja, men det finns säkert en del beslutsfattare här i publiken, så det är bara att ta med sig den uppmaningen. Innan vi avslutar för idag så skulle jag vilja berätta att vi den 29 mars släpper en ny SNS-rapport som handlar om prioriteringar i hälso- och sjukvården och delvis tar fasta på samma sak som vi diskuterat här idag, det vill säga hur man gör mest för våra gemensamma resurser.
Hur gör hälso- och sjukvården störst nytta för pengarna heter det seminariet, så ni kan läsa mer om det på vår hemsida sns.se och anmäla er där. Och det är allt jag hinner säga för idag. Så tack så jättemycket för att ni är här. Tack för att ni kom hit och presenterade. Tack Golnas, Mats och Claes för att ni var med oss också. Så, tack för det.